Folkhögskolenattens köld är hård. Stödgruppen gnistra och glimma. Ingen sover på våran gård. Inte ens under midnattstimma. Staffan vandrar sin tysta barn. Snön lyser vit på fur och gran. Snön lyser vit på taken. Även rektorn är vaken. Står där så reslig vid skolans dörr. Mörk mot den vita driva. Tittar så många vintrar för. Ner mot flaggstångens skiva. Tittar mot stan och tegelbackens mur. Drar kring skolan sin dunkla lur. Grubblar vad månde det bli av vår kåta. Det är en förunderlig gåta. För sin hand genom skägg och hår. Skakar på huvud och hetta. Nej, den gåtan är allt för svår. Nej, jag gissar ej detta. Går istället att ordna och pyssla. Går för att sköta sin syssla. Går till Ängsbo och Julias hus. Känner på alla låsen. Deltagare drömmar vid månens ljus. Efter de alla smörjt kråsen. Rektorn smyger sig sist att se. All personalen den kära. Länge och väl han märkt att det hålla sin flit i ära.